Sen 1 januari 2020 så är FN:s barnkonvention lag i Sverige. Men i vilken utsträckning tillämpas den på museerna i praktiken? Hur tar museerna med sig den där elden som barnen bär på? Det, om något, är ju en framtidsfråga. Tur att expertisen finns, för på Västmanlands läns museum så har de knäckt koden med projektet Mitt slott, ditt slott. Vi hälsar Alice Strömberg, kulturmiljövårdsassistent, och Jenny Schäffer, länsmuseichef. Välkomna till Omvärldsdagarna 2023. Ja, hej allihopa. Hur mår ni? Jag är i alla fall supertaggad. Jag tänkte berätta och presentera oss. Jag heter som sagt Alice Strömberg. Och idag skulle jag stått här med min projektledare Julia Göransson. Men hon fick tyvärr akuta hinder. Så idag står jag här med Västmanlands läns museichef Jenny Schäffer istället. Och att jag ska stå här och prata inför er idag känns nästan helt otroligt. För bara ett år sedan så hade jag aldrig kunnat föreställa mig att jag skulle stå inför en sån här stor publik med bara vuxna som för en gång skulle lyssna på mig. Men vad är det jag ska prata om då? Vad är det jag ska göra? Jo, jag vill utmana er alla här i publiken. Jag vill att ni ska kunna se era verksamheter från ett nytt perspektiv. Låt mig inleda med ett påstående. Tillsammans ska vi förändra museivärlden. Tack, Alice. Ja, vi kan säga några ord om projektet som Alice är anställd i. Alice kommer att prata ganska mycket idag, men några delar kommer jag också att prata om. Det heter Mitt slott och ditt slott. Just nu arbetar 5 ungdomar som kulturmiljövårdsassistenter, ett ord som vi fick uppfinna, inom projektet. För att utforska hur ungas delaktighet kan förstärkas i beslut som berör dem inom samhällsbyggnadsprocesser. Men som ni vet så finns det ju olika grader av involvering. Och jag tror att det finns väldigt mycket bra exempel inom museivärlden. Men jag tror att vi är ganska försiktiga. Och de här lite mer radikala graderna av delaktighet är vi ovana med. Eller det finns möjligen en ganska lång väg att gå. Därför är det så viktigt att ni är här idag och lyssnar på vad Alice har att berätta. Ja, och våra projekt riktar sig till oss gymnasieungdomar och barn i åldrarna 13-18 år. För att öka deras delaktighet. Vårt mål är att ge ungdomar en röst och en plats för att just öka delaktigheten i det lokala kulturmiljöarbetet och i samhällsbyggnadsprocessen. Ja, och många beslut i samhällsbyggnadsprocesser kretsar kring barn och barns platser. Men barn och unga är inte alltid involverade i de här underliggande processerna som leder fram till beslut. Och när vi kritiskt granskade oss på Västmanlands läns museum så såg vi att vi arbetar med de här underliggande processerna. Till exempel när vi tar fram kulturmiljövårdsprogram tillsammans med kommuner och länsstyrelsen i trepartssamarbete. Men där var det inte barn och ungas röster med alls, till exempel. Och det ville vi ändra på. Och vi ville se att barn och unga inte bara är mottagare av beslut utan aktiva deltagare. Att barn och unga kan forma sina egna platser, alltså sina slott. En viktig del av projektet är att skapa barnkonsekvensanalyser inom kulturmiljöverksamheten. Vi gör också någonting som kan ha varit lite utmanande. Det är att vi anställer barn eller minderåriga i verksamheten. Vi kommer att bygga en digital verktygslåda för att hjälpa oss i professionen att involvera unga människor i arbetet. Projektet är precis mitt i nu. Det är 3-årigt projekt. Och utvärderingen kommer ju att komma. Den pågår lite grann men kommer att komma.
Så efter projektet så sprider vi verktygslådan till kommuner, museer och alla som vill arbeta med att inkludera unga människor i kulturmiljöverksamheten. Ja, och varför gör vi det här då? Precis som Fredrik tror jag nämnde här innan så är det ju så att FN:s barnkonvention har sedan 1 januari 2020 varit lag i Sverige. Och där finns det stöd för att unga inte ska bara betraktas som åskådare utan vara aktiva deltagare i beslut som påverkar dem. Och det innebär att barnets bästa ska beaktas i åtgärder som rör dem. Och det har vi tolkat att det medför att vi har ett större ansvar. Myndigheter har ett större ansvar. Beslutsfattare har ett större ansvar. Även inom frågor som rör kulturarvet som är en viktig del av samhällsbyggandet. Men barnkonventionen är inte den enda anledningen till varför ni borde involvera ungdomar i era verksamheter. En annan anledning är att vi ungdomar faktiskt kan ha högre kompetens än de högst utbildade vuxna som finns. Speciellt när det handlar om beslut som rör ungdomar. För vi kan ha bättre koll på ungdomar och ungdomarnas liv än ungdomarna själva. Därför arbetar vi utifrån mottot av unga för unga. Vi tycker att det är jätteviktigt att det just är vi ungdomar i projektet som planerar, utför och utvärderar arbetet som vi gör. Och därför vill jag berätta om några saker som vi på Västmanlands läns museum och i projektet är väldigt stolta över. Och det är just hur mycket ansvar och frihet vi har på vår arbetsplats. Bland annat har vi egna blippar så vi kan komma och gå på kontoret när vi vill. Och i projektets styrgrupp som består av hälften vuxna och hälften ungdomar så väger våra röster tyngre. Och det viktigaste av allt är just att vi är anställda och vi får betalt för det arbetet som vi gör genom arvodering eller lön. Och enligt mig är det bästa att vi faktiskt också behandlas som en del av arbetsplatsen. För allt det här är vad som i praktik är viktigast för oss ungdomar att känna oss delaktiga och respekterade i arbetet. Låt oss styra båten. Vi är era framtida kaptener. Våga lita på oss. Och nu vill jag berätta en historia. För ett år sedan var jag och Julia, projektledaren, på en resa till Spanien i Zaragoza för att möta museipersonal från hela Europa i en peer learning experience. Och ämnet var att diskutera hur vi kan tillgänglighetsanpassa kulturarvet och öka delaktigheten bland ungdomar i lokala museer. Och en del av det här gjorde vi tillsammans med projektet The Doorbreakers som ni kan se i mitten av bilden. Men det vi inte förväntade oss var att jag var den enda ungdomen som representerade museerna. Helt plötsligt blev jag experten, den som alla ville prata med. För vi diskuterade trots allt vad ungdomar tyckte och tänkte. Och vad var det för mening med att de vuxna skulle gissa sig till det när jag fanns där med facit i huvudet. Och likt Zaragoza så händer det alldeles för ofta att museerna ser över ungdomarnas åsikter och tankar i sitt arbete. Och det ni inte vet är att det bara blir ännu svårare för er. Därför ska ni försöka tillämpa våra åsikter och tankar i planeringen, utförandet och utvärderingen. Försök att lita på oss. Våga ta steget. För ingen minns en fegis. Och vi ungdomar är trots allt framtiden. Och vilka andra kommer vi att minnas än de som faktiskt brydde sig om oss när vi var yngre? Misstrott och distrott är ett primexempel på att det faktiskt fungerar. Vi har självständigt lyckats planera, utföra och utvärdera flera olika aktiviteter. Bland annat har vi hållit i ungdomsdialoger som ni ser på första bilden. Där vi har pratat med ungdomar om hur de verkligen kan vara med och påverka och att de faktiskt har rätten att påverka. Och sen har vi också haft såna här föreläsningar, likt den här, där vi har pratat med tjänstepersoner och verksamheter för att förklara hur viktigt det verkligen är att involvera ungdomar. Vi har haft en filmkväll där vi har visat en film för ungdomar om påverkan. Vi har även skapat egna broschyrer med checklistor för ungdomar enklare kan gå tillväga när de vill skicka in ett nytt förslag eller påverka ett beslut som redan nu bearbetas. Och i somras och förra sommaren så hade vi sommararbete här och då var jag bland annat handledare för sommargruppen. Och en del av det var att hålla i en HBTQI-plus-vandring
en stadsvandring för ungdomar. Och här kommer verkligen det här mottot av unga för unga in. För det visar hur lyckat det är att följa det här. För att det var just vi ungdomar som höll i den här stadsvandringen. Och vi lyckades locka 20 ungdomar ungefär till den här stadsvandringen. Och det är inte ofta det händer. Och sen redan nästa vecka på onsdag ska vi hålla i en spökvandring som på 2 veckor blev fullbokad. Där vi berättar om Västmanlands kulturarv, men även hur ungdomar verkligen har rätten att påverka. Så det är inte svårare än så att involvera ungdomar. Det gäller bara att ta det steget, att våga. Ja, och vi finns ju här för att hjälpa er. Som sagt, det kommer att finnas en digital verktygslåda från april 2025. Och då ska den vara tillgänglig för kommuner och alla möjliga som är intresserade. Den kommer ligga först på vår egen hemsida och naturligtvis är vi öppna för att lägga den någon annanstans om den skulle vara intressant att sprida eller ligga på en annan plattform också. Men vi behöver inte vänta så länge för att kunna se lite mer om projektet. Eller? Nej, för att vi har en Instagram, Misslott ditt slott, som ni jättegärna får följa om ni vill följa vårt arbete och se vad vi gör lite närmare, vilka aktiviteter vi håller. Ja. Och, men vad kan vi förvänta oss för framtiden då, om vi börjar involvera ungdomar i våra verksamheter? Men tänk er museer där ungdomar inte bara är åskådare utan aktiva deltagare och medskapare. Tänk er utställningar och projekt som faktiskt speglar ungdomarnas kreativitet och perspektiv. Och föreställer en framtid där ungdomar har en delaktighet och en tillhörighet till sitt kulturarv och sina platser. Det är den framtiden vi strävar mot. Tillsammans kan vi skapa museer dit ungdomar dras och verksamheter där ungdomar och vuxna samarbetar istället för att ställa sig mot varandra. Tillsammans ska vi skriva museivärldens nästa kapitel. Tack! Ja, det här låter ju som superpositivt, Alice. Men ja, har det varit några liksom utmaningar överhuvudtaget i det här projektet? Ja, men självklart. Alltså, vi stöter på utmaningar hela tiden. Och den största utmaningen är väl att skapa ett intresse samtidigt som vi kan nå ut på ett roligt sätt. För kulturmiljöarbetet och kulturarvet är kanske inte ett populärt ämne bland just ungdomarna. Men det är ändå otroligt viktigt att vi når ut med det. Så vi jobbar hela tiden med att försöka skapa roliga aktiviteter där vi ändå kan prata om det här ämnet för att skapa ett intresse. Och där är ju vår spökvandring en väldigt stor del där vi försöker. Men sen har vi också, som du sa, en väldigt stor del av utvärderingen kvar. Och ja, vi kommer hinna göra mycket mer innan projektet är slut. Men du då, Jenny, hur ser du på våra utmaningar? Ja, jag upplevde en utmaning precis i början av projektet, innan ni blev anställda. Att vi är ganska ovana att anställa minderåriga inom våra verksamheter. Och särskilt då, Västmanlands läns museum är en del av en regional förvaltning i Region Västmanland. Och där fanns det en intern riktlinje som förbjöd oss att anställa barn och unga förutom under ferieperioden. Så det blev den största stora utmaningen som vi behövde lösa. Och då kom fram till att vi kunde arvodera. Och alla, vid det tillfället när vi började projektet, var alla under 18 då. Mm. Och det är ju inte längre läget, utan en del blir ju också vuxna under projektets gång. Så det var en utmaning. Och sen så blev det ju också den här professionsdiskussionen med facket. Vad kan man kalla de som anställs som inte har en utbildning? Och då kom vi fram till det här namnet kulturmiljövårdsassistenter, som inte ligger jätterätt i munnen kanske, men KMV-assistenter då. Så det var liksom en nödlösning i sista stund som vi inte hade skrivit i våran ansökan, utan där hette det något annat som jag glömt nu. Ja. Ja. Men ja, vi vill tacka jättemycket för att ni har lyssnat på oss och för ert engagemang. Och så vill vi väl önska att ni får en fortsatt trevlig dag här på omvärldsdagarna. Tack för att vi fick komma och berätta. Ja.
ska du säga. Tack så väldigt mycket för att ni ville komma hit.